Jag ska passa dig. Mission Impossible. Strikes again. Du får nog lägga rätt tidigt. Incoming! Jag tog den! Ja, på grund av Hecarim och Wukong. Oh my god! Oh my god! God, Steffen. Jag får just killa Baron across the map med Draven's ulti. Ja, du vet det. Du har gjort det många gånger. Nej, det här är andra gången. Tredje gången. Tredje är det. Nej, jag satt typ gör det fyra gånger. Vet du, han skulle aldrig fått den om inte Hecarim och Wukong hoppade in. Let's admire me